Hej och välkomna tillbaka. För att göra det här lite roligare så ska vi nu utlysa en tävling på Stardogs. Jag vill att du skickar mig ditt bästa aktiveringstips. Tipset skickar du på info@stardogs.se. Du kan vinna en privatlektion för mig i Tyresö på en timme och du kommer själv bestämma vad du vill fylla din timme med. För att få vara med i utlottningen så vill jag även att du länkar till den här videobloggen. Du kan länka till den på din hemsida eller på din egen blogg. Men i mejlet med ditt tävlingsbidrag så vill jag se vart man kan hitta den här videobloggen någonstans. Så vi vill ha ditt bidrag innan den 7 oktober. Så var kreativ och skicka mig ditt bästa aktiveringstips. Lycka till så ses vi!